Det var lite oklart, men jag tror att det är det. Okej, vart är vi nu då? Italien. Vilken stad? Stersing. Stersing. Vart är vi, Milton? Milton, vart är vi? Vi är i... Vilket land? Vilket? Vilket land? Men jag vet inte. Jo, Italien. Hur ser flaggan ut då? Röd och vit. Och grön. De som jobbar i banken. Svarta alper, vad heter de? Nej, de är inte. Vart badade du, Matteo? Gardasjön. Hur är vattnet då? Skönt. Är det salt? Nej. Varmt? Nej, eller jag tycker det är nu för jag har varit i. Det är ganska varmt, eller hur? Va? Jo, det är faktiskt varmt. Hur dyker under igång det vattnet då? Bra. Hur var det? Det är samma tå typ 5 gånger. Okej, okay, hur var det? Hur var det, Milton? Har du hittat några coola stenar, Milton? Ja, den. Får se, vi visa någon då. Jag tappar, jag som inte åker ut va? Visa någon då. Alla de. Okej. Va? Coola. Hej, Milton. Går det bra? Är det kallt eller varmt? Kolla på Matteo hur det går också. Ja, jag ska kolla det också. Går det bra eller kallt eller varmt? Hur går det för dig då? Hur går det? Kul! Kolla på det här, för det är under vattnet. Ja.
Nu är Matteo och jag på äventyr i djungeln eller något. Eller hur, Matteo? Ja. Nu är det jättebrant upp för här. Okej. Nu kommer Matteo där. Okej. Vi är i Italien. Ja. Nu är vi framme vid målet. Så här ser det ut. Vad tycker du om platsen, Matteo? Skönt, varmt också. Varmt eller kallt? Varmt. Varmare än Sverige? Ja. Vi åker bil till Sverige. Tycker du om utsikten här, Matteo? Bra. Va? Bra. Fint, va? Mm. Ska vi gå tillbaka ner här för den här branta backen där? Nej, jag måste åka med en geting. Ja, där ser vi ner. Visa. Där. Här blev stycken av en geting igår. Mm. Nu börjar vi gå då. Går vi försiktigt. Kör då. Kör då. Bra, så kommer vi ner. Hej. Gick det bra? Ja. Okej, nu äter vi. Vad du beställt? Spaghetti och tomatsås. Vad du beställt? Pizza. Men här var jag. Du? Pizza margherita. Och jag, Hawaii. Där är pappa. Gott? Milton. Ja. Mamma. Var det gott, Milton? Var det gott? Vad tyckte du om maten, Matteo? Jättegod. Okej. Vill du visa hur det ser ut på rummet då? Ja. Hur kommer man upp hit först och främst? Där. Vill du visa hur det ser ut där inne? Mm. Kom då. Mhm. Vad är det här för något då? Rummet. Var sover man då? Två sängar. Finns det något badrum? Ja. Vill du ha favoritrum? Nej. Ja, ah, vad fint. Just det. Det är fönster också. Vart har ni sovit då? Vi sover här. Har ni sovit i båda sängarna? Ja. Okej. Okay. Mm, och var ska vi åka idag då? Kroatien. Kroatien. Hur ska det bli då? Kroatien. Vi är i Italien. Okej, okay. Hej då. Sista frukosten på det här stället. Ja, det är sant. Vad äter du? Är det något uppe? Vad äter du då? Vad äter du då? Banankakor. Vad äter du då? Kex. Okej, nu har vi gjort ett stopp. Vart är vi? Porto Guaro. Vart ligger den då?
Den ligger i nordvästra delen av nordöstra delen av Italien. Ja. Det stämmer. Vi är också vid Venedig. Ja, och Verona. Och Trieste. Nej, inte än. Har vi inte det? Nej. Men där vi tänkte stanna. Trieste är ju det sista stoppet innan. Ja, jag tror ni är här. Men där då? Ja, okej. Okay. Vill ni gå dit? Mm. Till parken där. Vad ser man där, Milton? Fiskar. Hur många är det då? Åtta. Typ. Och där kommer tre till där ute, ser du? Ja, de ligger stilla liksom. Nu är vi på väg tillbaka, eller hur Matteo? Stan var stängd, alla affärer var stängda, allt var stängt. Inga människor här, så vi är tillbaka till bilen. In i gränsen. Är ni säkra på det? Ja. Låg inte Muggia i Italien? Nej, nu står det Slovenien på skylten här. Där. Ja. Slovenien. Ja, det fanns nu det. Åker vi in i Slovenien. Det är så vänta, lite. Nu står det på en annan språk, det ser du. Prodaja Sale. Spännande. Så. Här rockar Matteo in i Slovenien. Party i tunneln. Ding dong. Ring ding ding. Ja. Okej, nu är vi i Slovenien. I vilken stad? Ljubana. Nej. Jo. Nej. Cooper. Cooper. Och nu ska vi gå ta en öl och cola på något ställe här borta. Det är kallt helt enkelt. Och sen har vi ungefär en timme kvar. Det är en liten ödla där, ser ni? Där. En liten ödla där. Ser ni? Söt. In där. Hej då, ödlan. Nu har vi stannat för en öl här på en pub i Slovenien. Precis vid havet. Ligger där nere. Och där är Milton, han har slukat sin cola redan, eller hur? Ja. Hur kändes det efter det? Bra. Och du har inte slukat din än? Nej. Och Therese, håller på med mobilen som vanligt? Jag skickar till... Anders. Och jag har beställt en sån här. En bild på hotellet. Slovensk öl. Kan jag kolla? På hans balkon. Havsutsikt. Kan jag få kolla? Ja. Nu kan vi gå upp där. Nu åker vi in i Kroatien. Vi åker in i landet. Slutligen har vi kommit till vårt mål. Bra jobbat Daniel som har kört hela vägen. Och barnen som hållit sig så schyssta här bak. Äntligen.
som en jättelång bro. Hög. Jättehög och lång. Vad åka på den här? Då ser vi havet där, då. Havet? Ja, där borta, ja. Men så är det en massa fält. Hej då! Hej då! Hej då! Majskorv!